Eftersom bilen är svart så måste du passa ihop med den. Byxor kör vi. Det kan bli lite varmt. Är det bara Jonna? Har inte du något? Nej, varför skulle jag ha något? Alltså, du har missuppfattat det. Jag gillar inte killar i lack. Jag gillar inte att ha lack på mig. Vad ska ni göra efter? Ska ni ha sex efter det? Kan du sluta? Det är seriöst. Som influencer så måste man ju uppdatera sina sociala medier. Och då tänkte jag att bilen är jävligt snygg. Jonna i lack är jävligt snyggt. De två på samma bild. Och sen någon skön text typ. Vet inte vem jag blir mest tänd på. Det här matchar väl? Åh, oh, fy fan! Nu älskar jag dig. Okay. Fy fan, så grym du är. Jag tänkte så här, fan, har jag inget grönt? Oh, fy fan det, Jonna. Hur är det du ska ha bilden? Vad är det jag ska göra? Att du är mot bilen typ så här. Liksom. Men vart är det du ska fota ifrån? Framifrån. Så du ska ha en rumpbild? Det här, oh. Nej men någon måtta får det ju vara. Jag fattar liksom inte vart det är jag ska stå. Här bak man ska stå eller? Det blir ingen jävla rumpbild. Ja, om du låtsas kolla in i bilen. Nej, inte så. På ett sätt. Kolla så. Du vill få rumpan? Ja. Ja. Men ska du inte köpa en rumpa till mig då så att det liksom putar ut lite? Du har jättefin rumpa. Du är vacker som du är. Den är ju för helvete platt. Så här. Aj, jävlar, nu fick jag sten. Och så får jag väl ta med rätt till. Det där kommer inte hända. Och sen, en glass kanske? En pigelin? Har vi någon pigelin? Sluta! Jo. Ta den här bilden. Alltså, vet du hur varmt det är? Vänta, vänta. Vänta, jag ska hämta en pigelin. Det ser ut som du ska sälja glassen. Ja, precis. Varför ska jag hålla i en fucking glass? Men kan du låtsas att du Nej. Är på väg att Nej. Äta? Nej, aldrig i livet. Han får mig att krypa ihop som en boll. Ta fram mina liksom, mammakilon här från graviditeten och sitta och sug på en jävla glass. Man bara, vad fan är det här? Ska du ha den lite? Nej, den var jätteäcklig. Den smakar ananas. Ja, det är en ananasglass. Mm. Ah, spotta ett där. Ah. Håll där. Nu snackar vi, baby. Okay. Tack så jättemycket. Jag uppskattar jättemycket att du ville lacka vid bilen. Ja. Mm. Om Jocke hade fått välja en sak, då hade det varit lambon i lack. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.